Jag ska bestämma definitionsmängd och värdemängd för den här funktionen. Jag tittar på vilka x-värden som är tillåtna. Och här så x upphöjt till 3. Det är ingenting här som säger att det inte får vara ett positivt eller negativt tal. Det går jättebra. Men sen när jag ska ta kvadratroten så får jag ett problem om jag tar kvadratroten ur ett negativt tal. Jag kan ta kvadratroten ur 0, det går jättebra, men inte negativa tal. Så det gör att x måste vara större eller lika med 0. Och när jag tar kvadratroten så det minsta värde jag kan få då, det är 0, annars så måste jag få ett positivt värde. Så värdemängden då måste vara större eller lika med 0 den också. Sådär.